Lucka Tio! Yeah! Ja, välkommen till dagens lucka. Daniel, vår lilla boomer, kom inspringandes med ett paket i sista stund som han hade löst själv och packat in själv. Så jag vet inte riktigt vad det är, utan vi tar och kikar vad vi hittar här och framförallt vad han har lyckats få ihop för rim. Här kommer en liten krabat som slår den forna giganten. Du kan till och med köpa en till för den överblivna slanten. Ja, hoppet är stort för denna generation när mellanbarnet slår stora Turing från dess fallerande tron. Just den här lilla pysen är av kortare längd för att den i den mindre lådan inte ska bli trängd. Men inte förtar det från dess vårdslösa kraft. Fler FPS per centimeter har vi nog aldrig haft. Nu förstår du nog om vad vi här har på tal. Vi snackar givetvis om Asus Dual. Jag vet inte riktigt. Det är något fel på den. Där kom den! Daniel! Det där kan vi ju inte ut. Nej, det här går inte att använda längre. Nej. Det är ju paj. Nej, jag får ta och köpa ett annat till dem. Ja, du payar eller? Ja, jag har lite pengar. Jag ger Rudolf-fonden kvar. Det ska vi nog kunna lösa något annat. Vi gör nog så att jag sticker ner och köper ett Asus 3070 Dual OC istället. Så får ni ta och vinna det. Ses vi nästa lucka. Precis. Lycka till och glöm inte att prenumerera. Och gilla videon. Kommentera och allt möjligt. Ha det gott, ses vi imorgon.